Hej, välkomna till ett nytt avsnitt. Det är avsnitt 2 i det här av Minecraft Let's Play. Jag har börjat lite på en starter base där. Jag smält klippar. Och när jag fick det här leadsen så är det för att det kom en wandering trader. Kom det och jag hade inga bra trades, så jag hade ändå inga emeralder, så ja. Det är koppel. Ja. Och mer koppel, kanske glas. Eller så det är cobblestone. Och sånt till mitt hus. Det ska vara där. Men okej. Var det ingång, typ dubbeldörr eller någonting. Nu ska vi gå, kanske gå utåt. Och så ska det som vara avskilt här, vad jag vet. Alltså, eller som jag känner i alla fall. Alltså, så kan det vara så här fönster lite här och var. Kanske något där. Nej, ja, vi får se. Kanske ska göra oss där uppe, men jag vet inte om jag har resurserna till det riktigt. Nu ser jag, så det här blir bra. Ni får gärna skriva i kommentarerna vad ni tycker om den här serien. För om ni inte vill se på det här så kan jag avsluta den. Men jag kommer göra mer Fortnite-videos och behöver inte prata på mig om det. Men jag har bara lite fullt upp eftersom mina föräldrar, de har så här köpt en stuga. Och så vill jag såklart vara där. Men ja. Så jag är inte hemma så mycket, så jag har inte så mycket tid att ja, göra videos på vid datorn. Vi har alla spel på den här datorn, men så jag har inga spel. Vi har en spel på en annan dator också, men den har vi inga spel på. Så det går inte. Så ja. Jag kommer inte ladda upp lika mycket som jag brukar göra. Jag ska ta lite järn. Jag sätter bara kom från koppel. Kom för koppel, inte från koppel. Men där för lite koppel. Ravin. Måste hämta. Och här. Dripstone. Dripstone. De är riktigt farliga. Varför? Vet jag. Det är för att om man är typ två block, tror jag. Om man faller ner på dem så kommer man typ i princip på död. Jag tror det räcker så här. Det är en fick också. Sen får vi se. Klart. Det smälta. Just det. Cobblestone. Mitt jävla
Alltså, så jag bygger det lite så. Jag kan inte bygga uppåt om jag vill. Ja. Lägg bort den där. Måste göra mer pinnar. Tre så järn pickaxe. Så, så in det. Yes. Inte det, jag ska lägga in det än. Jag kan göra the cobblestone stairs. Så kan jag kanske... Solen redan är... Ja. Där. Så jag ser så. Så. Och så. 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 Osäker. Men kanske blir bra. Jag ska i alla fall gå och lägga mig. Ta det sugar cane och medan. Nej, jag ska vänta för att det ska bli natt. I alla fall två advancements. Ja. Det är klart så. Ja. Yeah. Behöver mer kabel. Igen. Vad fyr du så här? Mycket. Men inte riktigt så mycket. För du måste ha cobblestone. Jag vet. Nej, det går inte. Jag måste ner i det här. Och så har jag grottan hittat här. Så ner hit. Och ni ser att hitta någon järn. Om jag hinkar så kan jag ge en cobblestone numerata. Så länge jag inte gör något fel så borde det gå bra. Jag borde det komma. Kommer det komma? Hoppas jag i alla fall. Jag borde ha gjort mer kläder. När jag tänker på det. Jag tror att jag måste trä på mig. Det lämnar det. Lite torches. Koppel. Jag funderar också på jag kanske ska börja vidare på engelska. Jag får se hur det blir med det. Jag funderar fortfarande
Sen har jag också när det blir vloggar. Jag vet inte riktigt vad ni tycker om det, men stairs. Jag tänkte att man kunde göra så, sen så. Så kan man sätta dörren här. Finare. Så jag funderar på. Jag ska ta smälta lite. Så tar vi så här. Smälter en gång till. Så vi så här smooth stone, vanlig stone. Så 90 grottorna är inte cobblestone. Och så. Jag tänkte kanske det kan bli ett snyggt mönster. Och sen. Så. Så. Blir det som lite vitt emellan. Det tror jag blir bra. Det tar lång tid på det. Med den. Den här blir bra. Nu skiljer det sig lite grann. Nu måste jag däremot lägga bort lite. Och så. Där är en till grotta här. Oh. Det kan man göra också. Så. Sen är något och så ska vi göra det här. Jag behöver inte gå ner i. Inte säga. Nej, just när jag kommer att krypa. Det här var lite läskigt. Sen får ni jättegärna skriva i kommentarerna om ni vill att jag ska göra i nästa video. Jag kommer att göra en till. Nu kommer ni inte bli klar med huset i det här avsnittet. Men jag kommer lova att jag kommer bli klar till nästa avsnitt. I alla fall lite mer om jag inte börjar på något annat. Lite cobblestone. Jag tror det här räcker. Ja. Igen. Vi får placera stonen.
Nej tack. Rätt fint. Nu ska jag bara ta vatten. Nu kan jag koppla till min vatten så ni kanske kan lära er något. Då vill man ta 1, 2, 3, 4. Ja, så. Vatten så. Eller, nu kan jag slå på över 3. Så. Och sen. Vänta lava, för jag såg lava här borta. Tror jag i alla fall. Ja, det. Här bara så vara så. Så där. Lavan där. Jag lyckas själv med obsidian. Det hjälper inte så mycket just nu. Men sen kanske när jag får diamant och sånt. Lava. Sen så kan vi hit och det fungerar. Ja, jag har börjat lite tål. Ja. Kring 13 stycken. Smoothstone behöver jag sen. En till så plockar jag ut det. Så. Okej, se. Hoppas det här blir bra. Nu får vi väl igen. Sen står det på Blast Furnace. Det här blir bra. Det blandas och syns lite mycket texturen där uppe. Som vitt där i. Det blir då bra. Alltså. Man kollar riktigt noga så ser man ju detaljerna så här. Skär sig lite grann. Oh, jag har inte bäst uttalat. Men då det ser ändå fint ut om man inte kollar så noga och bara stirrar på det. Det var 13.
Jag hade rätt. Nu är det bara de två sista. Någonstans så. Där. Så. Sen. Sätter vi den. Sätter det. Trä ägget tar jag. Furnace. Dit. Till så ja. Det som kan vara där. Det hur sig. Så en white en säng vara där på ett sätt. Så där. Och jag tror att vi avslutar det här avsnittet av Minecraft Let's Play. I alla fall börja på huset och ja, det var i princip det. Gjort en lava. Det är Cobblestone Generator. Då ses vi i nästa video. Hej då!